blir den lite kortare och den blir lite lättare. Men vi ska göra tre stycken olika. Först ska vi börja med GARP, som är ett lite mindre standardsystem. Sen så ska vi testa GISO, lite större och lite tuffare, men det kommer nog ni att klara galant. Men GARP då, den här elaborationen går ut på att ni ska vara ett tillverkande företag. Och det är precis vad GARP riktar sig till. De riktar sig till små eller medelstora företag inom handel och tillverkning. Och detta är ett ganska enkelt standardsystem. Mycket enklare än SAP som ni hade häromdagen. Och här är bara lite exempel på företag på den svenska marknaden som använder sig av GARP. Till exempel NetOnNet, kanske ni känner igen? Ja. Ska vi se. Ja, det här är bara det jag nämnde tidigare, att vi ska hålla på med lager och produktplanering. Så är bara instruktionerna för att komma igång. Stefan har skrivit lite kort här också, men starta upp datorerna och så kommer jag dela ut lappen. Och så får ni försöka lite själva först. Och sen så har vi med oss facit idag som vi ger er. Får ni kolla lite på det, men ställ gärna frågor om det är någonting som inte riktigt har förstått. Lappa 1, fast med stort L. 4, CD, 4, 1. Och här är det lösenord. Samma lösenord som användarna, så sys igen. Nej, det kan vi inte. Stora bokstäver. Längst bort. Ja, där. Ja. Får du flytta på dem lite. Har ni det så här också? Så om ni drar så här så får ni ännu mer snabbknappar. Då har ni hela vägen och släpp bara, sen kommer de. Det går inte jättefort. Oj.
Det gick sådär bra. Ja. Ja. Det är för att alla diagrammen framme misstänker jag. Det blir för mycket grafik här. Så. Men om ni drar fram snabbknapparna i alla fall där, så kan ni också komma in på samma kategorier för att gå direkt till den kategorin som ni söker. Men då får ni lista ut det, och då kan man lägga musmarkören på den genvägen, så står det vad den betyder om ni bara lägger musen på den. Så det får ni experimentera lite själv. Så då gör man bara så här som Peter precis sa. Ställer man sig där och så avslöjas det var ju vad som är på. Men mer tips än så får ni inte. Ja, om ni ska skriva ut någonting eller ni ska ha fram någon form av rapport, då är det alltid viktigt, istället för här där det står medium, där det står printer, så måste ni ange att ni ska göra mot terminal. Och det betyder att man gör det mot skärmen. Så tycker man okej. Och starta. Och då får man rapporten utskriven på skärmen istället. Istället för att man skickar iväg det till en skrivare. Som inte har anslutit till en skrivare. Så kommer den stå och leta efter en skrivare. Och det är därför systemet stannar. Eller kraschar. Så om ni ska skriva ut någon rapport, så måste ni välja ett terminal där.